Hey, welcome to another video of my channel. Okay, don't subscribe, shall go to simulator, man. Yoel, Matthew, no, 4 o'clock, Yoel out. Shall go to simulator, som vi sa. Att det gick att komma till Torlops. Så tryck på spelaren. Men först vill man ha lite power-ups. Om du vet vad jag menar. Nej. Man vill ju vara lite evil. Man vill vara lite stark bock. Som jag. Get faktiskt. Här, du går upp här så blir man evil. Eller du får. Du fick inte ta mig. Det är fan. Bort med dig, snälla ta inte mig, snälla ta inte mig. Fuck! Fuck! Förlåt! Chilla! Jag får dö! Yes, yes, no! Förlåt! Jag tog dig. Nej! Jag har Okej, båda vi är blattar så ni behöver inte tro att vi är rasister. Om ni inte har sett några fler av våra streams. Fan du. Just det, du har ju inte cam. Nej. Fast ifall ni kollar på en av Yoels. Jag är inte stark, varför? Haha. Okej, jag har samlat mig i alltså, he won that. Fast, let's do it,
sig. Här är en staty på mig. Det är dum du gör. Du är evil, det här är ingen evil. Okay.
Simulator.